Bom bom. Hej. Hej då. Det är jag som är quizshow. Vi tittar i mormors väska lite här. Bam. Hello. Ami. Nu är vi i mat. Där finns det hur mycket mat som helst. Men det godaste, det är hand. Later. All right. Hey. Hej, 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 hej! I det här landet så är de väldigt glada. Piri, piri. Nu är det så att Bon mår inte riktigt bra. Här följer ett klipp som visar hur han beter sig bakom kameran.